okej, det är egentligen inte morgon, klockan är 12. Men alltså, jag är så jävla trött, jag förstår inte. Eller vad är det för dag? Det är tisdag idag. Både igår och idag har jag varit på sjuk trötthetsnivå. Men det kanske är för att man blir väckt till 7 varje jävla morgon. Det är renoveringen här igen, vet ni vad? Om ni följer mig på Instagram så har ni säkert sett det här. För det kom en kar igår, ringade på. Och det är så här, de säger aldrig till mig när de ska komma. Så jag hade ju morgonrock på mig. Håret var ju, det var värre än så här. Ingen make, glasögonen på. Och så har jag så konstiga kombinationer, det är så här konstig byxa med morgonrock. Och jag hade panik, jag försökte hitta en tröja, men det fanns ingen tröja någonstans. Så jag var tvungen att öppna, bara hej. Och då kom han in här och bara, jag ska kolla om vatten ska. Så jag kan faktiskt visa nu direkt hur det ser ut här. För han sa så här då, jag ska mäta om det är fuktigt hos dig. Och då ska jag borra i ditt golv. Jag bara, okej. Så nu har jag liksom borrhål både här. Och sen var han ju alltså skulle borra här bak. Det har jag inte sett. Han konstaterade då i alla fall. Alltså faktiskt så jävla konstig stämning hela tiden när han var här. Och jag vet inte om det kanske var för att jag hade morgonrock och han bara, oj, den konstig person här. Så försökte jag skämta med han typ. För han skulle fota här inne också. Men jag bara, vill du att jag ska vara med på bilderna? Och så sa han typ, de flesta brukar ju inte vilja det, men du får om du vill. Jag bara, ja, men alltså. Men i alla fall, summan av kardemumman, det är blött, det är vattenskada hos mig. Filmade jag till YouTube när det där hände? Nej, jag tror inte. Det här var ju alltså när byggarbetarna hade gjort något på taket. Och det forsade vatten ner för min balkongvägg. Och jag tyckte ju att det såg jäkligt konstigt ut. Så jag skickade en video till mamma och bara, ska det verkligen vara så här? Ska det vara så här? Och efter den dag såg jag att det började så här tapeten. Och sen golvet. Så jag sa ju till den här karen liksom så här, vad händer nu? Och svaret var då alltså att de måste öppna upp vägg och golv. Och sen ska det stå öppet i några veckor. Undrar om jag kommer få ett nytt golv i alla fall. För det här är ju jävligt fult och orange. Jag vet inte varför det alltid är konstig stämning mellan mig och olika karlar här. Jag tänkte så här, de kanske följer mig på YouTube. Eller ja, tydligen så har man märkt att det är någon. Så följer mig. Ja, men... Men jag kan ju gå på det direkt då. Det har ju blivit ett problem. I lördags, det var ju 2 dagar efter jag hade kommit hem från Norge. Jag och Måns bara, åh, vad ska vi göra? Vi har saknat varandra, älsklingen. Och vi bestämde att vi skulle gå ut och äta. Och jag gjorde mig så här superfin inför restaurangen. Och jag har ju ingen balkong i nuläget. Vi ville njuta lite av solen. Så vi klättrade ut genom fönstret. Det är så här, ja. Jag har redan blivit påkommen. Så man kan, nu kan jag väl berätta det här då. Då klättrade vi ut genom fönstret. Tog några snygga bilder. Outfit. Fick äntligen till så här bra Instagram-bilder. Jag bara, OMG Måns, I'm finally an influencer! Och sen är det någon som har skvallrat och bara, den här Sandra, hon var på taket. Alltså det var det som ens skrev. Det här hade aldrig hänt i Stockholm. Nej men det var jättedumt av mig. Alltså gubben har varit på taket hela tiden. Han har typ, till och med varit på taket och spika. Nej, varför ska jag egentligen dra med gubben i den här? Här är jag enda som stöttar mig i de här husen. Så det är min lägenhetssituation just nu. Något positivt. Nu har de kommit ganska långt på balkongen. Och den blir mega. Alltså så här trodde jag inte det skulle bli. Alltså förut var ju det här min tidigare balkong. Normal balkong, bara. Ni vet, jag hade en soffgrupp där. Det blir fan dubbla. Det är skitstort. Idag är det tisdag. Jag borde ju sätta igång med städningen. Och faktiskt, alltså vad händer med detta väder? Det ska bli typ 26 grader idag och imorgon. Man lever äntligen livet igen. Och tänk, nu trodde man att det skulle vara höst liksom. Men nej, sommaren ger oss lite tid till. Så att idag ska vi grilla. Vi behöver bara grilla en gång den här sommaren. Och fast då sa ju vi faktiskt så här. Det är första och sista gången vi grillar. Jag får lova nu. Det gör det väl igen. Så täckte den för tid. Täckte den för tid? Titta morsan ner. Nej. Yes. Åh, fy fan. Det värsta jag varit med om. Jag måste få in vårt jävla as till sista bil. Vi borde istället ha. Åh, nej. Vi borde istället äta i dem där. Varför lämnar vi det här till sist? Fattar du hur mycket panik jag hade med den där? Jag vågar inte säga något när det var så där jävla arg. Jag. Nu brinner på vårat kött. Nej. Oj, majsen är ju svart. Jag vänder. Ja, nu bubblar det här då. Och droppas och ha sig. Åh, helvete. Vad jävligt intensivt. Ja, riktigt intensivt. Men det var, det ligger något på tallriken. Ja, det var första och sista gången vi grillar. Va? Då får vi se hur det går den här gången. Så jag tänker att nu ska jag sätta igång med städningen här. Sen hem ut på en skön promenad i godvädret. Nu kör vi!
ändå ganska bra ut i hemmet. Jag kan liksom fortsätta leva utan panikkänslor inuti. Det enda är väl, det här vet jag inte vars jag ska he. Mamma har tydligen, om det var att hon hade rensat förrådet eller vad det var. Och då har hon delat upp så här. Hon sa att risken är ju störst att det börjar brinna hemma hos henne. Hon hade råkat elda upp någon banan eller vad det var. Så därför tyckte hon att vi skulle ta vara på de här. Och det är faktiskt ganska kul att kolla på. Men fy fan vad äckligt det är med nyfödda babysar. Och hade jag bara ett öga här då. Jag hade dock väldigt mycket volym när jag var yngre. Så jag undrar faktiskt vart den tog i vägen. För nu har man ju mest slickade håret av alla. Gud, hur såg man ut? Jag kan inte visa det här för Måns. Han kommer att dö. Bara så här kommer vårt barn se ut, Måns. Lite skelögd och sådär, men... Kolla, det här var våran hund. Skitstor. Vad fan kan den där ha vägt? Kolla här. Han är så stolt. Nej, men vad är det där för frisyr man hade? Alltså, jag hade lite mer hår då än nu. Vad i helvete? Börjar aldrig med blekning, hörni. Det här kommer jag ihåg att jag var nöjd med. Eller? Det kanske är när jag... Stor, jag måste kolla på det. Jag kan inte bara, åh, det där var ett bra bild på mig när jag är ett, liksom. Nämen, här var man tomte, va? Tyckte ni likt mig? Undrar hur gammal man är här då? 93. Va? 0 år då? Ja, jag föddes ju i maj. Och det här är då min 1 december. OMG, alltså. OMG. Men gud. En griseknå har tagits in. Här bodde vi. Lila hus. Hello boys. Man körde duckface redan då. Och de här är ju fan fina. Så älsklingen Rosco. Det var alltså hunden som hette Rosco. Mamsen och jag och häst. Och här är det här Fanny. Va? Nej, det måste ju vara vem annars är liksom. Men hon var inte lik sig. Jo, här ser man syskonkärlek. Här var jag i lekstugan. Och jag kommer ihåg, alltså sen när vi var typ 12. Nej okej, vi kan inte vara 12. Vi kanske var 9 eller 10. Då lekte vi i lekstugan med tändstickor. Alltså såna stora brandtändstickor. Då satt vi där och eldade på grejer. Inte när de var ett beteende. Så här pyromaner. Men sen fick vi kompisförbud. Det betyder att man inte fick vara med en kompis. Wow. Outfit goals. Har jag häng liksom? Nej, men vad är det där för lugg, mamma? Hon har ju tagit en skål här uppe på och klippt runt om, ser det ut som. Gud, det här kanske är skittråkigt för er att se på. Man var ju väldigt intresserad liksom att prova olika hårvårdsprodukter redan på den här tiden. Och det där glömmer jag aldrig. Och jag kommer, alltså jag hatade den där tröjan. Det var där, alltså första gången jag var på gympa, det var en torsdag. Och då hade jag den där. Det här var alltså när jag är 6 år. Och jag tyckte inte att jag passade i V-ringat. Kolla! Den här ska jag typ sätta på kylen. Mamsen och fansen. Gud vad ofta vi var påskkärringar. Åh gud vad söt Fanny var här. Och här hade vi en till hund. Också samma ras. Kim. Men han var typ sjuk i hälsenan eller någonting. Halloween. Det här kanske är en makeup look man ska köpa på i år. Gud, jag undrar vad man ska ha på Halloween i år. Jag har redan börjat stressa upp mig för det här. Och trot eller ej. Vi har varit faktiskt inbjuden på Nyx sån här Halloween. Alltså de har ju alltid en sån här stor Halloween fest. Och jag har varit bjuden på den. Alltså, ja, det känns nästan som att man måste åka. Men där är ju alla så jäkla duktiga på att sminka sig. Och jag kan ju inte. Så finns det ingen där ute som kan sminka mig på en Halloween-sminkning? Kommentera gärna. Och då kanske undrar om det är så här plus en. I så fall får man då gärna även följa med så att jag har en polare på det här partiet. Oh, det känns så jävla kul. Alltså när jag fick inbjudan, jag blev så jävla glad. Och nervös och bara, shit, vad ska jag ha på mig? Och hur ska jag ha sminka mig? Förra året, alltså jag var inte skitnöjd över sminkningen. Året dessförinnan var ändå bättre. Förra året hade jag cool klänning. Ja, vi får se. Det är lite tag kvar till Halloween i alla fall. Här är vi på vattenpark. Så fin jag var. Kommer att vara inte nöjd med den här. Men alltså, hur brun vart jag förut? Här är det inte busen alltså, utan jag hade äkta bränna. Det var en annan bild jag såg nyss också, bara shit, jag var så brun. Det kanske var för att jag var utomhus då. Men jag kommer ihåg, ja, jag var inte nöjd. Det var typ någon fotograf på den här parken som tog de här bilderna. Och jag var inte nöjd för att man såg min tisse igenom. Man ser alltså lite så anas den borta. Då kommer jag ihåg att jag bara, helvete, man ser min tisse. För den är 6 år, du har ingen tisse, älskade lilla gumman. Och när jag var liten hade jag ett uttryck som hette tisse syns igenom, tror jag. Undrar varför jag, ja. Och så kom det som att man ska ha en BH. Nej, men jag kommer ihåg det även till bara på stan. Bara, den här finns man. Nej, jag tror att det där är en tisse syns igenom, tror jag. Åh, kolla så fin. Den här kanske jag ska låta ut till en av er. Sandris och Rosco. Men den här trodde inte ens jag vi köpte. Gud, vilken dålig kvalitet. Vem tog våra studentkort liksom? Det var jag på studenten. Och det är nu kanske man tänker så här, va? Nu förväntar ni er en snygg bild. För man vet ju att alla som tar studenten idag, de är skitsnygga. De vet så här hur man sminkar sig och så. Men ni vet, på den här tiden, det här var, ja, det här
kanske Instagram just hade kommit. Jag hade två små smala extensions i princip. Min makeup, alltså det går inte, jag kan inte se på det här. Och sen, alltså sista och största frågan. Varför sa inte fotografen åt mig att du kanske ska räta upp det lite grann? Jag står så här. Och kvaliteten suger. Alltså det här kan lika gärna vara för min Instagram. Men fan tog det här fotot? Det står då ingenting på det. Det är det så här, de skäms. Okej, då ni kan väl få se lite närmare. Här var Sandrisen. Och den här tiden älskade man att ragga på fordonar efter Napa och Nicky Stockholm. Men, okej, nu har jag bara stökat fram. Jag skulle städa. Nu tänker jag i alla fall gå ut på promis. Mamma säger att det är jättevarmt ute. Jag har inte varit ut någonting. Nu är klockan 1 liksom. Nu börjar jag faktiskt bli lite stressad. Klockan 5. Alltså, jag måste tvätta håret. Alltså jag tänkte att ska jag spara det till imorgon? För att imorgon ska vi faktiskt ha lillördag. Så jag tänkte bara, kanske man ska spara hårtvätten till imorgon. Men det ser ut som fan alltså. Det måste jag typ göra idag. Och jag tror då att jag och Mån ska träffas klockan 5 och handla inför grillningen. Det vi ska grilla måste vi handla och så skulle vi stå för sallad. Morsan skulle stå för sås och potat. Fanny ska stå för bröd. För hon jobbar på brödavdelningen. Nu går jag på promis. Jag måste ner i förrådet också och bära ner resväskan. Just det var ju bordet där då. Här har jag lagt upp allt som vi fick av Coco Panda. Och det, alltså det är så sjukt mycket bra grejer. Gud, de här är så fina, jag älskar de här fransarna. Då kanske jag ska idag. Kolla liksom den här, hur fina är den här? Chloé. Men det är det jag tänker, om jag undrar om jag kanske ska ge någonting till mamsen och fansen. Nu när vi ses. Det är så här. Jag tror ju typ att jag behöver allt. Den här mascaran har jag verkligen börjat gilla. Det var som Marielle sa det. Alltså, Mariella som är min frisör, hon kan säga vad som helst. Hon bara, den här mascaran har jag. Jag bara, ja, alltså den här älskar jag. Gud, jag börjar ju typ vara en stalker. Ja, men jag måste nog faktiskt lägga det här lite på is. Den här klarar. Okej, nu går vi. Jag ska bära ner det här i förrådet. Vet du om någon har det här? Ingen aning. Okej. Okay. Det här har nyss blivit tomt. Ja. Det här har fått bara ett bord där hur länge som helst. Okej. Okay. Det var någon som behövde en ljus. Efter det här jakten förmodligen. Åh shit, vad härligt det var. Has a reason. Baby, let it come to you. Nu blev det superstressigt att kolla in liksom, var är den där volymen som man hade med liten, det är den efterfrågan nu. Alltså det är att det alltid blir stressigt för mig. Och det är inte kul liksom att inte vara en snabb person. Så här, Måns berättade nyss för mig. Så här, han bara, alltså min kompis tjej, hon blir klar på 40 minuter. Jag bara, okej! Så jag tänkte, det säger man väl inte bara från ingenstans. Utan det känns som att det var en bakåtliggande tanke med det där. Han ville säga till mig att jag är skitseg. Men samtidigt, 40 minuter. Han sa att det tar 40 minuter. Nej, nu kan jag inte göra den här. Han sa att det tar 40 minuter för henne att duscha, sminka sig, fixa håret, klä på sig kläder. Jag bara, snälla nå, så det tar 40 minuter för mig, då är jag typ såhär, då har jag duscha. Då har jag frågat Måns, ja då får du hellre, då blir det mycket pubis. Det är bara... Du välj, det är det som tar tid. Jag skojar bara. Vi ska i alla fall träffas 4:45. Och nu är den kanske 4:50. Perfekt! Nej, men jag ska faktiskt dra nu. Jag får fara med lite slinkat hår då. Fan, snart kan han ringa. Måste byta på någonting. Jag hittade en skadad fågel. Ja, precis. Det är jag. Djurens räddare. Du är ihop med djurens gudinna. Fan, hörde ni det där? Oroväckande. Men nu är jag klar. Så jag blir att kuta till Rika. Det är typiskt mig, alltså när jag börjar sminka mig. Det blir så här, det kan ju ständigt förbättras. Det där skulle vi behöva fixa till lite grann. Det är det. Vi kan väl köpa en rejäl lök. De där vi köpte förra gången var det lite halv eller en dålig. Ja, jag tror att jag såg en fel. Men alltså, de vill ha 70 spänn på de här. Har du sett det? Det får de fan inte. Räck den här? Eller vad som är större? Nej, fasen har räckt den där. Vad säger du? Innan vi blev ihop, då sa du röv hela tiden. Och nu har jag fått dig till att säga kul. Jag vet. Det är inte bra. Jag vet, det är fan... Du har influerat dig. Pralin. Dåligt. Busar vi sen, Mario? Nej! Jo. Gud förbannat! I bus varje dag! Nej, det är inte det jag ska lära. Känns som det. Det är kanske en gång i veckan. Förra veckan var det två. Har du ett litet plåster eller någonting? Nu är klockan 6. Fan, vi ligger efter vår tidsplanering. Klockan 6 nu, okej. Okay. Åka! Spacka på singel!
brudar som ringer igen. Nej, jag är bara hemma. Vad sa du? Du, det ligger en kniv här med oss. Var det dags för grillparty? Är du taggad? Ja. Mamsen är uppe och fixar gratäng och Fanny jobbar till klockan 7, så vi väntar egentligen på henne, typ. Har jag sagt det här? Nu ska jag ha lite fotosession. Ja, du ser, nu är det skitsnyggt ljus på dig. Ja. Inte lika långt som soffan. Nej, det är jättekonstigt. Och jag så långt ifrån. Nu ser det ut med den här. Det är på G. Ja, den där börjar bli på G. Vi får se om det varit någon bra från fotosessionen. Oj, vad stor biff du har. Men gud, förbannad. Vad händer? Han är på mitt kött. Är det en geting? Ja. Nu är han där igen, Fanny. Skynda dig. Jag älskar det. Bli iPhone. Jo, det kommer han att bli. Kan inte vi vända våran någon gång? Nej, vi kastar på dem ett nyligare. Mycket nyligare. Har du haft den där byxan? Ja, hur så? Har du köpt nya? Ja, hur så? De såg vita ut. Tack. Nu har jag haft dem ganska länge, men jag har försökt hålla dem vita. Gå man ska inte bo i gräs och sånt där. Nej, man ska inte gå och göra dem utomhus egentligen. Nej. Går du låna den där? Han lämnade ju in den. Vinka till kameran nu, hej! Kan man göra det? Ja, det är första gången jag ser det använda. Jo, man har ju blivit lite hungrig idag. Yeah. Båda får man ta det. Ja. Vi peppar. Var det kul på en fest, mamma? Vilken fest? Jaha. Alltså jag vet inte ens hur jag filmade på maten. För att vi var alla akut hungriga och kunde vara tvungna att äta direkt, det var klart alltså. Vad tog det att starta grillen? Jag tror det tog en timme och en halv. En och en halv timme. Ska det vara så? Eller är det något fel på grillen som jag har köpt? Nu är det i alla fall klockan 10. Alltså vi åt ju middag 8:30. Nu är vi hemma igen. Jag håller på att busa mig inför morgondagen som sagt. Men jag börjar inse nu. Jag nämnde lite snabbt att vi skulle köra lilla öra morgon. Och jag inser nu att det är en idiotisk idé. För att jag blir väckt klockan 7 i det här bygget. Hur tänkte jag här? Det var som sagt Fanny som sa så här: det ska vara 27 grader på onsdag, ska vi köra lillördag? Och alla polarna sa ja. Jag måste ha tänkt lägga oss och se film i sängen, för vi älskar det. Men alltså klockan är redan 10. Det är jättesent liksom. Ser du på tv? Nej. Vad gör du då? Mobilen. Det är du Fanny. Har du bäddat upp då? Hoppas jag verkligen. Bädda upp sängen. Ja, det hoppas jag verkligen för din skull liksom. Ja, det är det. Men kan jag ens dricka imorgon? Orkar jag? Nej, kanske inte. Men hur hade du gjort om du hette Sandris? Jag vet inte, så jävla svårt att säga just. Jag hatar att umgås med människor om jag inte är full. Är några av mina sockor? Ja, men jag tror att du brukar ta mina sockar ibland. Nej. Svara ärligt på det. Nej. Ta. Jag måste. Men jag är klar nu. Hej hörni, nu är det alltså onsdag och som ni kanske ser så ska man på partaj. Ja, det visste säkert alla att det skulle komma fram till det beslutet. Nej men seriöst, det här är förmodligen den sista varvan, eller det måste vara det, förstår ni? Vad är det för något nu? Det är jättesent augusti, 28 augusti, det är 27 grader ute. Jag har inte träffat mina polare på jättelänge, eller vi träffades ju på kräftskivan. Men ni vet ju, alla vet, när karar är med, det blir inte samma sak. Man har inte liksom samma skvallersnack som man kan ha när man är privat med brudarna liksom. Jag får helt enkelt må skit imorgon. Det kommer att vara värt det, får jag tänka. Så idag har det inte hänt så mycket. Måns har skrivit tenta idag. Så därför kommer han hem så här lite tidigare än vad jag trodde. Och vart surprised. Bara, oh, hello honey. Yeah. Så sen, ja men nu då ganska så nyss så får han på golf. Ja, då har jag gjort klart det sista liksom så här. Ätit middag och klätt på mig. Det kan jag visa dagens outfit. Puffärm och jeansshorts. Jag var egentligen sugen på att ha massa andra kläder. Alltså nästan skinnkläder. Men jag tänker att det är väl sista gången vart han har
shorts. Och det känns ändå lite mer, alltså nu kommer jag börja gå in lite mer på silver här. Jag är väldigt säsongsbaserad. Och just det, jag har ju glömt berätta för. När Mons kommer hem från tentan idag sa han typ så här att det gick jättebra och jag kommer att bli jätterik på detta civilingenjörsprogram jag går. Vill du bli min fru? Och när han sa det, han kunde ju inte tänka nej liksom. Nej, jag skojar bara. Det här är väl någonting jag har hittat. Visst var det fin? Ja, alltså det är det. Det var verkligen många som pratade om förlovning. Alltså på, när vi var på Coco Panda-resan. Och då kände jag också bara, gud, jag vill verkligen också förlova mig. Och det känns som att alla gifter sig nu och hur ska man ha råd liksom? Så här, jag vill ju ha, jag skulle ändå vilja ha en så här en diamond alltså. Visst, något flashigt. Och jag skulle vilja verkligen ha så här fin klänning, kan ni tänka er? Nu sitter jag här och pratar förlovning. Och grejer jag vill ha, materiella fing. Jag tror att jag har hört att oxen älskar materiella fing. Fing? Ting. Oxen älskar det och jag är oxen. Jag ska gå hem till Fanny för häng med berudarna. Och nu får jag inte glömma Julias väska. Alltså kom ni ihåg när de fyllde år så vi var vi tvungna att ge dem lappar. Bara, det har inte kommit än. Och de har fortfarande alltså inte fått de här grejerna. Och då fyllde år för typ, alltså är det två? Nej, en, ja men en månad och lite mer då. Det får jag inte glömma. Okej, så här har vi den. Julias födelsedagspresent. Och alltså jag har tänkt nu att jag kanske ska starta Sandris bloppis igen. För nu måste det faktiskt rensas här. Vad tror ni? Okej, let's go to the party! Men alltså det är så jävligt härligt. 27 grader, jag älskar det. Och anledningen till att jag fann det är för att hon har balkong i kvällssolen. Ska man göra så här? Vindal. Ett. Sådär. Då ringde jag hennes mobil. Kolla där. Så kanske det är på många ställen. I Norrland känns det som att det är high-tech här. Fan. Vars bo? Det är pinande när man liksom öppnar. Alla känner alla i Skellefteå. Så alltid är det då någon har känt. I sin mus. Apju. Äntligen har min hy börjat bli bättre. Jag har ju mått skit sedan maj. Och det, ni har inte vet hur illa det var. Eller ni såg hur jag grinade, men jag har inte sett det på nära håll. Och nu har det äntligen börjat bli bättre. Jag ska göra en ny hudvårdsrutin har jag tänkt snart. Och då ska jag ta med er så här. Det kan gå så jävla fel. Om man mixar för mig. Hallå? Va? Har det någonsin hänt? Och shit vad snygga jeans. Skitsnygga! Det här tycker jag ju när vi jobbar på Lilla var i Umeå. Jaha, har du druckit sangria? Vad är det för ingredienser då? Mycket citron. Jag dubblar det här receptet. Har du bubbeltrubbel? Vi har testat tillsammans så här sen stadsfesten typ. Nej. Det bara var vi. Mm. Det var stadsfesten. För det var inte riktigt. Och sen var det Julia Rindras fest. Så där kanske det. Motherfucker. Oj, så fett. Ja. Oj, du var då fin också. Men tack detsamma. Ni har varit på shopping spree. Jo, man fick ju lön igår. Ja. Gud, var har ni handlat då? Bara i stan. Vi sticker bäst. Jo, men det var svårt att avgöra. Ja, men ni får göra vad som har. Du har inte sagt vad du lägger med. Det där är ju en psykos jag har, att jag kan inte cykla med öppen mun. Jag vet det. Alltså den gången du försökte så. Men varför ska du öppen mun? Det här är vad jag kallar en fantastisk kväll med brudarna. Och sen trodde jag faktiskt inte att det var sant när jag vaknade 9:30 dagen efter. Ibland finns det nog någon som hör på mina böner liksom. Men ja, se hörni. Då tror jag det här var allt för idag. Simma lugnt där ute så hörs vi snart igen. Hejdå!